Kom igen. Höger 2. Öppnar och nyper. Öppen 1. 50. Vänster 2 minus. Nyper över krön. 60. Höger 2. Till vänster 4 över krön. Öppnar till vänster 4 över krön. Och höger 2. Till vänster 5 som öppnar och nyper över krön. Till höger 4. Till vänster 2. 50 och höger 2. Till höger 5 över krön 100. Se upp, vänster 6 över krön, omgående höger 5 till vänster 3. Smalt till krön. I höger 4. Till vänster 5 över krön, omgående höger 3. 150. Se upp litet, krön vänster 4, trång till höger 2. Till krön 40 och vänster 2. Ner till höger 2. Vänster 4 sen och höger 2. Till vänster 5. 60 och vänster 3. Till vänster 5. 50 och vänster 2 i vägskär. Över krön. Öppnar. Till höger 5. 80. Vänster 5 över krön. Till höger 3. Sten inner och vänster 2. Över krön. Höger 5, vänster 4. 60, vänster 5 över krön, lång 150. Krön 150. Kom igen. Och höger 2. Höger 2 här alltså. Upp till höger 2. Och vänster 4. 100. Höger 2. Till hårnål vänster som nyper. Till höger 2 som öppnar och nyper. Hundra 20. Vänster 2. 40. Och vänster 2 med sten inner halvlång. Till öppen höger 1. Vänster 3. Till höger 5. 50 och vänster 5. 60. Höger 4 över krön halvlång. Nyper 2. Och nyper i vägskär. Omgående vänster 1 sen. 100. Vänster 4. 50. Och höger 4 som nyper till höger 2. Och vänster 2. Och höger 3 sen. 40 och höger 2 omgående. Öppen vänster 1 över krön. Och höger 2. Till vänster 2 runt lada halvlång. Sten inner. Till höger 3. Och vänster 4 Kings 100. Höger 2 över krön i vänster 2. Över krön. Mål 30 och höger 2. Det är mål där Lars, det är bra. Öppen vänster 1 till stopp. Jag ska inte säga annat utan det svänger där borta.